Hej på er allihopa. Idag är det den 23 december och jag har fått en egen kock här på Foxstigen. Kjell Andersson heter han. Han ska laga någonting speciellt för oss idag. Kjell, kan du berätta lite vad du gör? Ja, nu ska vi göra köttbullar så det kommer räcka över julen. Det är en riktig satsa på 3 kilo. Ja, 3 kilo? Ja, okej, okay. Men vad är det du gör nu? Ja, nu kör jag löken. Ja, många hackar ju löken med kniv. Men när jag gick kockutbildningen på Grythyttan för ett antal år sedan innan jag öppnade Sailor så lärde jag mig att mycket snabbare och effektivare och bättre blir det med drivjärn att ta lök. Okej. Okay. Mm. Så det är ditt tips för dagen? Det kan vara en tips att de som vill inte stå med kniven och gråta framför kniven kan ta ett drivjärn och mycket fortare. Då låter det inte låter det lite mer på avstånd. Mm. Ja. Trevligt. Men vad har du i smeten? Smeten? Det är lite hemligt men... Vi har ju 2 olika recept igen. Det vanliga köttbullar då, som vi har med lite grädde här och ströbröd, svartpeppar, vitpeppar såklart och salt och så lite ägg i den smeten. Mm. Okay. Det var ju en annan liten special som vi brukar göra. Och då... Är det tips för julbordet menar du? Ja, det kanske blir lite nyår. Man kanske vill ha lite mellandagar. Man kan göra lite annorlunda. Då kör vi med tacokrydda i färsen istället och göra tacosköttbullar, vilket är väldigt trevligt. Nu undrar ju folk här om du är riktigt nykter, för det är inte så många som har sett dig i den här situationen precis. Men vad dricker du idag, Kjell? Ja, det är julmust, billigaste varianten från Lidl idag, kör vi. Ja. Duger gott och väl på dagen så här när man står och smetar ihop lite köttbullar. Ja, okej. Okay. Jajamän. Så hur många köttbullar tror du att det blir? Ska vi... Ja, det kan vi räkna på, vad man säger på... Ett kilo bland färs brukar ju ligga 25-30 köttbullar. Så det blir några stycken. Okej, det blir ganska stora köttbullar med andra ord. Nej, det är lagom, lagom stora. Lagom för en stor man. Men just det här med taco och köttbullarna också, då kan man gärna ta en liten tequila efter köttbullen. Mm-hmm. Så där smakar den väldigt gott efter jul. Okej. Okay. Helst inte på julafton tycker jag. Alltså, men sen efter julen så kan man repa lite mer i det. Ja, en tequila till köttbullen helt enkelt. Jajamän. Trevligt, Kjell. Men då tackar jag för idag och så får vi, uppdaterar vi sen vad efter det blir färdigt här. Mm. Vi kanske ska ta en titt i smeten också innan vi... Ja, kan vi göra. Ja. Kan vi önska alla en god jul också. Ja, det kan vi göra. Ja, allihopa önskar en god jul från Malins Foxstigen 11. Ja. Till allihopa. Ja. Hej, hej.